Hej. Hej. Välkomna till Swedish Vloggers. Vi är i Karlsborg. Nu har vi gjort allting i Karlsborg. Men inte filmat någonting. Hej. Välkomna till Swedish Vloggers. Vi är i Karlsborg. Nu har vi gjort allting i Karlsborg. Men inte filmat någonting. Men... Kanske kan se utsikten, kanske? Ja. Vi kan ju visa utsikten här. Där vi står. Mm. Sitter. Ligger. En lång, lång, lång brygga. Och så är det en tydligen flytande bastu längst ut. Folk som kör paddleboard. Inte paddel då? Nej, paddleboard. Ja. Det är väl roligt. Men här vid Vättern är det ju fint. Vi har fästningen här. Strax till höger om oss. Ja, det var skönt att sitta och svalka så här. Mm. Det är en liten bris, nästan 30 grader. Så finns det ett café åt ena hållet, och toalett andra hållet, och fri parkering åt tredje hållet. Mm, toppen. Ja, ja, det var det som vart av den här vloggen. Tycker ni att det är kul med gammal militär grejer så är det värt en tur hit. Ha det så bra till nästa. Peace!